Oj, vilken bro du. Det där missade jag. Och ska vi rakt upp här. Det var en häftig bro. Route Gap åker vi på nu. Det var en ordentlig bro. Det var gott om parkeringar där nere. Det var ett hus där. Ja, 4 mil till får vi se vad den här vägen har att erbjuda. Det blir mycket vägfilm nu. Där kommer man in i en liten by. Vad gulligt det var här. Det luktar dynga. Ja, det luktar landet. Ibland så luktar det gott när det luktar landet. Jag tycker det luktar gott. Här ska vi ner. Massa äppelodlingar i de här områdena. Ja. Ja, du ska till höger i rondellen. Ja, klistra för den andra hållet. Här står det Gap på skylten. Det är en stad som ligger i Route Napoleon. Kommun de Route Napoleon stod här. Kolla vilken skatepark. Eller? Ja, små ungar. Vad Han var liten. stor Han den var. var liten unge. Var så cyklade jag såg. Jag har aldrig sett en sån Cykla det stor. till. Nu ska man svänga om 900 meter. Där är en skylt. Jag vet inte om det var så trevligt eller. Det är här man åker in. Ja, Det var inte så jävla trevligt område eller. det står många bilar här. Vi kollar hur långt det är till den här i Korps. Eftersom den inte var så trevlig den parkeringen, det var inte alls kul att stå där, så åker vi vidare några mil och då har vi hittat en camping carpark ställplats som ligger lite högre upp i naturen tror jag va? 900 meter eller vad var det? Ja, 900 meter upp. Det såg trevligt ut och det är högt betyg på den och den ligger på vägen. Vilken allé det var. Ja, det var en jäkla allé. Den var fin. Tänk när det är grönt i den. Så det blir spännande att komma upp där med lite utsikt och så. Och så finns det ju el och all service där också om man nu vill ha det. Det kan ju vara käckt ibland. Här ser man faktiskt på en del byggnader att det är lite mer alpstuk på arkitekturen på huset. Så att man märker att man är i berglandskap och åker omkring. Det förändras lite grann då faktiskt. Jag tycker alltid det är likadant när vi kommer upp mot bergen så ser husen lite annorlunda ut. Ta första avfarten i rondellen. Här är det stora fina hus där. Ja. Villor. Det ligger en stor kyrka längre fram här ser jag. Nu har vi tankat 8 liter AdBlue. Tankade inte helt fullt utan jag tog 8 liter. Och så har vi tankat diesel. Det är dyrt med diesel nu. Oj, nu har det gått upp för rejält här länge. Och är långt upp från Kap. Som ni ser runt där nere. Ja. Eller Gap menar jag säger fel. Gap. Man slog på power-knappen på växellådan och funkar faktiskt lite bättre. Det går för jäkla fint upp för alltså. Vart varvar det? 15 grader? Ja, han känns stabil och stark. Man behöver de här 180 hästarna. Ja, men de funkar ju jättebra. Herregud vad enkelt. Var har vi hamnat nu då? Nu är vi uppe på platån här. Här är det snö älskling. Vad fan är detta? Jag sa ju det. Fast det är 15 grader så det har varit mycket snö. Det är snö i trädgårdarna. Ja,
Det ville vi ju inte ha oss nu. Nej, det verkar inte vara några stora skidåkare just här. Här står det 1246 meter. Så där, ja. Det är så fint, man vill ta bilder hela tiden. Jättefint. Fint. Ja. Så man slår på kameran stup i kvarten. Alltså den ena kurvan plockar fram finare än den andra, om man säger så. En liten by igen. De är ju ganska söta, de här små byarna. Kolla, jag ser de här gatlamporna som är med krusiduller och på. Tänk på kvällen när de är tända och det lyser i husen här. Vad fint det är här, vet du. Vad heter det här stället? Chauffeur eller något. Chauffeur. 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 Som chaufför, fast lite krångligare. Ja, det är häftigt. Det ligger korps. Nu är vi snart framme. Det är 7,3 kilometer kvar till ställplatsen. 5,5 säger den. Jaha, så är den 5,5. Det är olika. Oj, vad nära det känns. Det var fint hus. Fast det var lite innan mitt i kurvan kanske. Det är nog mer trafikerat här än vad man tror på de här vägarna. Jag menar, det är ju vinter nu. Tänk på sommaren. Oj, vad maffigt. Ja. Fan, vad läckert. Herregud, vad maffigt det var härifrån berget. Jag ser inte det där för att ha det lite bakom oss. Kyrkan var det med. Coolt. Det är lite lagade vägar och så, men generellt sett så tycker jag beläggningen har ju varit jättefin. Absolut, nu kör vi ner i det byn. Om 1 kilometer, sväng höger. Ja, nu har vi svängt av in på en lite mindre väg. 2 kilometer kvar, 1,8. Då ska vi 400 meter rakt upp här. Det är väl lika Trångt det var. lika bra att slå på den där powern igen. Sväng vänster. Det sticker ut. Från den här vägen och låg och så stupet på andra sidan. Usch, det är brant här alltså. Ja, jag ser detta. Vad händer med bratten? Bienvenue står det. Saint-Fermin heter den här staden. Kors. Nej, du ska bara rakt ner. Konstigt det var. Lite annorlunda stup på husen här. Ja?
Ja, det finns ju inga andra vägar så det är det säkert. Här kommer man in i en liten by här. Det som tar mest plats det är kyrkan såklart. Varför är hon så långt ifrån här? Ja, när vi rullar in på det här stället så tänker jag fasen, men såg det verkligen ut så här? Jag tycker färgerna är lite väl skarpa och så börjar jag liksom dra i spakar och grejer lite grann för att se om jag kan få det mer realistiskt. Men så tittar jag på lite andra klipp och bilder vi har tagit. Det är ju för fasen så här det ser ut. Det ser ut så här. Man slås varje gång man kommer till ett nytt ställe över hela scenariot som byggs upp framför en. Alltså, men jag måste nog ändå säga att det här var lite speciellt. Titta på tanten som sitter till vänster här i solen och njuter på en stol där. Alltså det byggs upp sådana olika scenarier framför en hela tiden. Många av de här husen som ligger här, de är så vackra. Det är liksom alpstugor. Man ser verkligen att arkitekturen formas efter landskapet. Och så dessa vitklädda bergen i bakgrunden. Och hit var vi på väg. Man vet ju inte innan liksom hur det ska se ut när man kommer fram. Man läser på den här Park4Night-appen och får en viss bild av det. Men alltså, det är något helt annat när vi kommer fram. Likadant just i det skedet vi är nu så vet vi ju faktiskt inte hur ställplatsen ser ut. Vi har sett några små bilder på Park4Night, men undrar var den ligger. Ligger den väldigt långt upp? Blir det väldigt branta backar? Jag vet att jag slog på powerknappen för att få det att så att säga fungera så bra som möjligt. Ifall det blir väldigt branta backar. Skylten är ju här så det var en mening att man skulle åka. Ja, det var ju en riktigt ärgade campingcar står det där. Ska vi se, nu ska vi... Det är väldigt naturskönt. Här ska vi. De vyerna som möter oss här nu, de är helt oslagbara. Så missa inte detta. Om 700 meter, sväng vänster. Sen anländer du till destinationen. Oj, då har vi den här utsikten alltså. De hittar alltså platser fan överallt de här campingcarparna. Titta vilken jävla utsikt vi Man får. förstår att de vill erövra hela Europa som du läste i en artikel. Vi kommer snart ha campingcarpark hemma i Sverige också tror jag. Ja, faktiskt. De är så jävla bra. Kolla vilken utsikt det ska. Den här kommer vi att njuta av nu. Det luktar dynga. Ja. Ja, det luktar landet. Ibland så luktar det gott när det luktar Jag landet. tycker det luktar gott. Här ska vi ner. Är det en väg här? Då ska vi ner. Skojar du? Nej, Det är fan en stig. nej det är det inte. Det är asfalt. Här nere är det. Håll till vänster och fortsätt på lappra. Sedan är destinationen till vänster. Där ser jag taket på en husby. Oj, vad brant det var. Ja, vägen går ju ner där. Det Jag är vill ju ju vara här tömningsstation uppe där där uppe. det är utsikt tycker jag. Kolla här uppe. Ska vi kolla där? Jag ville inte köra ner jag ville se bergen och det här. Undrar hur de här platserna ser ut som det är lite sån här... Här har de dratt en kabel upp till stolpen. Jaha. Vad sa du? Den här kanske man ska ta. Eller där. Där är en också, men vad fan, det finns ingen el där. Nej. Får jag titta hur det ser ut? Det är någonting också. Ja, det ser ju ut... Alltså, ni förstår ju vilken utsikt du har från din ställplats när du står här. Ja, vill hon ha ner mig under den här granen?
Ska vi ställa oss så eller rakt ut? Jag vet inte riktigt. Det lutar lite så, va? Ja, det lutar ju så, ja. Kommer 2 odjur och stör friden här nu. Ja, det var en häftig ställplats. Jag får gå och kissa, sen ska vi äta lite lunch. Ja, var har vi hamnat? Va? Jag har en liten känsla av att solen kommer att titta fram faktiskt. Ja, det blir mer och mer blåa. Här har vi nu så vi kan göra goda mackor. Det här är baguetten vi köpte igår. Så har vi nykokta ägg och så har vi rejäla bifftomater. Alltså, kolla de här. Och så har vi olivolja. Vitlök där. Och så lite olika salt. Det som är intressant med sådana här platser nu vid den här årstiden, trots att det är 14-15 grader här nu, så kan man ju vakna upp i morgon bitti och se det vitt på utsidan och en decimeter snö. Om man har riktig otur alltså. Eller otur. Kollar man väderprognosen så står det att det ska vara 2 minus i natt. Så att blir det dåligt väder när det är, eller ja, om det blir mulet och lite nederbörd när det är 2 minus, så fan, då är det ju snö här. Så det är väldiga temperaturskillnader från 15 plus på dagen till 2 minus på natten. Och så är vi uppe i bergen, så det är klart det kan komma snö. Jag hoppas inte att det gör det. Och gör det så gör det. Och gör det det så gör det det. Vi har i alla fall 6 ampere ström så vi kan börja och värma med det. Och så kan vi pusha på med lite gasol om vi behöver. När solen kommer här nu så är det fantastiskt skönt. Alltså. Jag sa det för en stund sedan, man hör inga bilar, man hör ingen trafik, man hör ingenting mer än fåglar som kvittrar. Och vattnet som brinner. Och så vattnet, det går en fors här bredvid. Den låter mycket, men Inte här. nej, inte här nu, för det är, bilen skyddar ju nu, men på andra sidan bilen så hör man den tydligt. Och det är rogivande. Alltså jag tänkte på det, söker man lugn och ro så det här är oslagbart, alltså åka till ett sånt här ställe. Nu vet jag att på sommaren då kanske det står 20 bilar här, då är det ju inte samma sak, men vad fanns det, 24 platser här? 29 tror jag. 29 platser. Det är en gammal camping som är nedlagd. Och så har Camping Car Park köpt det här då. Och vi läste att Camping Car Park de har liksom för avsikt att expandera så mycket det bara går. Alltså de kör järnet för att expandera och vill ut i alla länder i Europa så att säga. Så vi får se, det är inte omöjligt att Camping Car Park kommer längre norrut. De finns ju idag i Frankrike och i Tyskland, någon enstaka i Holland och Belgien också tror jag. Så Frankrike framförallt då, och sen så i Spanien och lite i Tyskland och så Holland och Belgien. Men det är ett system som är, vad säger man, det är alltså fulländat det systemet tycker jag. Alltså man har, förr hade man ju det kortet, idag tror jag inte man har kortet utan du har en kod då. Så när du kommer fram till stolpen så slår du bara in din kod och så öppnar sig bommen. När du väl har skapat ett konto en gång så har du ju det. Och så sätter du in pengar om du ska in på en ställplats. Så jäkla enkelt. Och så kan du gå in på appen och boka om du vill också. I förväg så du vet att det finns plats. Och du ser på appen hur många platser som är lediga på den ställplatsen du är på väg till och sådär. Byn Alldeles nedanför berget här. Det sluttar inte så mycket här framför, såg jag. Det är som en stor äng här. Jag tänkte på den där filmen, vad heter det? Sound of Music. Ja, Jag såg den ängen ner här. Sound of music. Ja, vad spännande. Tänk om det är så mycket snö här imorgon så att man får ta på snökedjorna. Snacka om kontraster du. Men det tror jag. Nej, det tror inte jag heller. Nu har jag inte upp kaffe. Nu kommer jag sitta här till lite
Nu är det lika bra att raka hela huvudet. Jag tänker om vi är likadant på den sidan. Där bakom öra och så. Ja. Nu måste du tatuera här. Jävlar vad kort det var nu då. Ska du sätta på den? Tyst! Här. Där är det också kort. Ja. Nu har vi klippt, jag har klippt mig. Carola började klippa mig men hon började köta, det går inte, hon klagade på maskinen. Så sa jag, då klipper jag själv, sa jag. Så började jag klippa själv och så gick jag in på toa och så gjorde jag ren den här klippan och så glömde jag sätta på plastmanicken där och så drog jag. Jävlar! Jag glömde av mig. Så nu har jag en motorväg där. Bakom här är det. En motorväg på sidan. Så jag sa till Carola, vi kan göra om den lite så att det blir som ett Frankia-märke där. Och så kan hon göra ett F där. Det sitter en sån hackspett, svartvita och röda, sitter och hackar på marken här. Vilken natt det har varit. Jag har sovit som en stock och Carola sa, undrar om det har med luften att göra för att vi är så högt upp. Ja, vi bägge två sovit. Jag går aldrig upp klockan 9, men då jag fick tvinga mig upp. Alltså, jag var så jädra trött. Vi ska ut och cykla här i det här fantastiska landskapet. Och jag var på väg att säga, jag har ingen aning om vad vi kommer få se framöver. Men det har jag ju. Vi har ju kört in här med bilen och så. Det är klart, det här är ingen alpstad som påminner om franska skidorterna om man säger så. Men det borde finnas någonting att titta på här tycker jag. Och det är klart, franska skidorter är vi inte ute efter, där det är fullt med folk och massa dyra restauranger och så vidare. När jag kollade på Google så fanns det ett litet café och de hade ett bageri och en slaktare och en restaurang tror jag, möjligen någonting mer. Så det finns lite grann här nere. Och så har vi en kyrka på andra sidan. Ingen katedral men en liten kyrka, jag vet inte, vi kanske cyklar dit. Vi har ju elcyklar så vi ska väl använda dem ordentligt så att man får ladda upp batteriet när man kommer tillbaka, annars är det ingen mening att ha elcykel. Så det är 10-11 grader just nu. Hjälmarna är framplockade. Ja. Jag blev alldeles varm nu känner jag. Ja, och jag tog på mig en extra tjock tröja här. För att inte frysa, men det kanske blir för mycket, jag vet inte. Jag har vantar och kamera plus den här kameran. Men det är lite blåa fält emellanåt, så vi kanske får lite sol. Så vi cyklar nu tänker jag. Det är jobbigt fast man har elcykel. En lång sugande uppförsbacke här. Men det blir rejält med nedförsbacke nu. Det ligger en kyrkogård. Inte långt ifrån ställplatsen. Nu är det nedför hela vägen här till byn. Och spara batteri sen när vi ska hem.
Lilla torget och det är faktiskt en liten bar öppen och affär och tobaksaffär och allt i ett där. Så jag tänkte vi skulle cykla vidare en sväng till. Det är några restauranger här men de är inte öppna nu. Kristallklart vatten. Det är som man skulle vilja gå ner och dricka det vattnet. Alltså det ser så himla klart och fint ut. Vi vill upp till den kyrkan där men jag tror det är för högt upp faktiskt. Jobbigt att cykla. Speciellt om man inte använder batteri. Jag vill spara så mycket batteri som möjligt till hemvägen. Så jag cyklar allt vad jag kunde. Några 100 meter brant uppför. Och vi har bara kommit halvvägs. Lite vänster om lyktstolpen där uppe ser man Frankelito. Den är ganska långt upp där. Fin skogar, lövskog. Jättefint. Sicken natur det blev helt plötsligt. Det bara öppnade upp sig med bergen och den här gröna ängen framför. Men så blev vi lite törstiga och vi hade ingen vatten med oss. Det är väl rutinerat. Så jag tog en påse här och tog friskt vatten som rinner i en bäck här. Och jag lovar er, det var så gott det vattnet. Det var iskallt och det var hur gott som helst. Så att nu klarar vi lätt 4-5 kilometer till. Och vi ser en väg som går på andra sidan här. På andra sidan älven som rinner här. Där går vägen som går hela vägen bort till våran ställplats. Man ser ställplatsen så på taket på våran husbil. Där ser du det? Du ser det? Ja. Och den vägen går ju dit. Och nu har vi cyklat upp så högt så vi är ju nästan i höjd med ställplatsen. Så vi sa om vi kan komma över till den där borta. Och så kollade vi Karo på mobilen. Och då är det en bro över 2 kilometer bort där. Så då cyklar vi den vägen. Och så om vi har tur så kanske vi kan dricka något mer där borta. Men jag tror inte det. Jag har inte använt speciellt mycket ström i alla fall. Men jag ska inte ha någon ström kvar när jag kommer hem. Ja, det var jättegott i vattnet. Men har du tänkt på en sak alltså, vi är ensamma här. Inga bilar, inga motorcyklar, ingenting. Men vad är det för fel? Ja, det är ju jättehärligt. Ja, det är den älven där. Jag tycker jag ser en bro där nere. Kanske. Men det är ingen typ hotell där. Vi kommer till en mindre by där. Ja, jag tror den behöver liksom slitas in lite.
Ja. Det var många skyltar där. Moulin de Sécher, Route de Pontchevrier, Sankt Fermin, det är där vi är va, med husbilen. Kanske. D116. Ja, det är där vi är med husbilen. Då är vi på rätt väg. Det luktar eld här. Ja, han eldar. Han värmer upp huset med lite ved där. Nu hittade Carola en kvarn här när jag cyklar förbi där. Jag får cykla tillbaka en bit. Oj, vilken vacker byggnad det låg där. Detta vad fint det var. Borde ingen där, måste det göra. Här rinner också en liten bänk. Något som används på sommaren det här då. Vet du. Lite café och grejer. Ja, det var fantastiskt fint. Ja. Ett slags kulturhus av något slag. Hittar Carola krokusar. Det växer vilt här. Var det gott? Ja, jättegott. Det smakar som hemma. Inget klor, ingenting. Jättegott. Så, nu är vi över på andra sidan. Vi var långt där borta på andra sidan innan. Här är sådana här typ bevattningskanaler. De tar vattnet upp från bergen. Det rinner bra är det. Jäkla fart på vattnet. Nu är man mätt och belåten efter lite korv med bröd och stark, god fransk senap. Och vi är helt själva, alla har åkt härifrån. Vi var 4 bilar i natt, nu är det bara vi kvar. Så nu kan man gå här fritt med hundarna. Går det buss förbi här tror du? Taket på den gamla servicehuset med duschar och sånt. Här är de gamla toaletterna där det en gång i tiden var camping. Han har bara satt ett galler för att ingen ska gå in här. Det är helt rötet det här. Den här byggnaden är helt röten här. Ser för jävligt ut. Synd att de inte kunde använda sig av det. Göra i ordning det. Fortfarande inte en enda bil mer än vi själva. Vad har du gjort? Det kommer någon. Jag har skurit vitkål. Du skurit vitkål. Jag ska massera han lite. Har du masserat han i påsen? Det här är dagens Rags. middag. Jag kan inte säga att jag har beställt, men jag blev tillfrågad om jag vill ha potatis. Så det får jag idag. Potatismos. Här är jag på datorn för jag håller på att redigera. Och där har vi en liten grabb och där har jag en tös. Hallå Alice. Kan du titta upp? Här. Är det jag? Är det jag? Ja. Nej, du ska inte få någonting. Du kan inte få något. Jag tror du ska gå ut och kissa lite kanske. Det blir gott med den här grillade laxen. Och så är det lime på och så olivolja och vitlökssalt. Och det är lite ovädersaktigt på G nu faktiskt. Vi har haft lite tur idag för det har inte regnat och det har varit ganska skön temperatur. Solen har kommit och gått hela tiden. Men nu börjar det bli lite svarta moln och grejer så det var lite risk för regn i natt så att det kan skifta här. Och det kan till och med bli lite så kallt så att det börjar snöa men vi får hoppas att det inte blir så. Det är runt 10 grader nu.
Där har det kommit fram en flaska rosétjut också. Ja, lite småglass. Ja, vad jäklar. Och det smakar extra gott när man har stått där ute i Kylan. ovädret som verkar dra in över Alperna här nu. När man har varit ute i friska luften hela dagen. Ja, precis. Ska du snyta dig nu när jag filmar? Ja.